de här mörkblå områdena, där är det betydligt jobbigare att hitta kantarellerna. De är tätt, man ser inte så långt. Man får gå ganska lugnt och försiktigt. Lite några fina. Vilket bra ställe. De är lite ljusare dessutom nu när det har varit lite torrt. Ja, jag letar vidare i det här mörkblå området. Som vanligt, de är väldigt jobbiga att gå i. Har massor av barr i kläderna, känner jag. Men kantareller finns det. Generellt sett så brukar de mörkblå områdena vara lite senare. Men i år så hittade jag redan i september här stora och välutvecklade kantareller här. Och det beror väl på att det är ett väldigt speciellt år. Det kom så väldigt mycket regn i augusti. Ja, här är ganska mycket det växer. Gäng här också. Här inne bland ormbunkarna gömde sig ett par riktigt stora rackare. Jag visar en som är ännu större här borta. Den är fin. Då var dagens tur slut. Två kassar ungefär. Nu har jag gått till mörkblått område och det känns både i ben och i rygg. Och mycket barr innanför tröjan och väldigt mycket spindelväv i ansiktet jag har fått. Så att mörkblå områden är tuffa att gå i, men kantareller finns det i dem också.